Det här är en film om inte själva spelarna inom e-sportvärlden utan deras fans. Trogna som extremt trogna. Här kommer Clark. Hatton har vunnit. Nej, fan. Ja, det här är då Clark. Clark, hej. Hej. Vad nickar du i CS för det första? Killer of the century. Okej. Och du är alltså då Hitons fan? Ja, största fan. Du är det? Okej. Okay. Vad fick dig att liksom falla för just Hiton? Hiton, han har en otrolig känsla. Spelet. Och har alltid varit bäst. Ja, det är klart. Han har ju varit en idol för oss alla liksom, men du... Ja. Du verkar ju ha gått steget längre. När upptäckte du Hiton då? Alltså, det var alltid... När jag var liten så lämnade min pappa mig och min mamma. Och då Hiton alltid funnits där för mig. Jag har alltid kunnat kolla på demos och sånt från och trösta mig. Så han som en del av min själ. Oh. Jag förstår precis. Ja, det är svårt att berätta, men världen måste veta. Det är klart. Alla mina SK Insider kompisar. Så jag har förstått att du har något speciellt här. Du har en speciell hobby när du sitter vid datorn. Ja, stämmer det? Jag brukar söka. När jag sitter vid datorn brukar jag söka på Google. Det är Hatton. Du skriver det här. Hatton. Bild. Nu kommer det inte upp några bilder på Hatton. Här är jag. Bild. Jag hockey skydd. Jag får se. Dumma datornördar. Vi har en annan sak också. Och det är en fotoalbum med Hatton. Det är bra bilder på honom. Och då är det här. Här är Hatton. När han har lyssnat på musik. Det tycker jag är bra. För det visar att han är som alla andra. Fast en gud liksom. Här är Hatton. Hatton är där. Och då, han har liksom vunnit eller något med de här andra killarna i SK. Här är Hatton, han är glad. Han är också glad. Och här är jag, oj, här är det samma. Vad är det där för hjärta? Den ska inte vara den här dumma mamman. Det var en annan. Sluta. Om jag förstått det rätt så är jag Hiton som en... Jättestor idol för dig. Alltså, Hiton är mer som min tvillingsjäl. Han förstår mig. Och jag förstår honom. Ja, yes. Så du har pratat med honom alltså? Jag skickar mejl och så, men han är riktigt ärlig, sa de. Jag vet att han läser dem. Ja, han är ju väldigt upptagen. Han måste ju träna. Dräcka. På tal om det, är du själv med i någon klan sådär eller spelar? Nej, jag brukar spela på SK Insiders Public Server. Hittar ni inne där ibland och så brukar jag prata med honom. Och en gång så har jag skjutit honom. Det var kul. Är det sant? Ja, det är sant. Oj, vad sa han då? Han sa ingenting. Okej. Jaså du. Tycker du om de andra i SK-klanen också? Eller är det bara Hiton som gäller för dig? Hiton är ju lätt. Han är bäst. Han har alla taktiker och köper bra vapen och skjuter HS. Ja, det är klart. Han är grym.
Ja, det vandrar inte så bra. Så det är Heaton som är din gud alltså? Ja. Ja. Du, förresten Clark, vad ska du bli när du blir stor? Jag tänkte bli kostrådgivare. Jaha, så du ska inte bli som Heaton alltså? Va? Kostrådgivare med andra. Okej. Okay. Du Clark, jag har lite mer frågor till dig. Är du beredd? Ja. Du, din familj. Tycker de om ditt engagemang för Heaton, att det är så starkt så att säga? Ja, min mamma och min lillebror. Göran är inte så gammal än. Han är jättestor och spelar med tv-spel och sådär, eller hur? Det är inte dator. Mamma tycker det är bra att jag bara gör någonting och inte ute och snusar och röker och så. Nej, det är ju förskräckligt det där. Det är bättre att vara datanörd. Jag är inte datanörd, jag tycker om Heaton. Jaha, förlåt. En jävla skillnad. Oj, det var inte meningen Clark. Vi kan gå vidare till nästa fråga istället. Har du några andra fritidsintressen? Till exempel flickor och sådär? Jag tycker det slösar bort tid och så. Heaton är bättre. Det är bättre att lägga ner tiden på Heaton. Ja, man kan ju kolla på fiske då kanske istället. En långtrål. Är du med i någon fanclub sådär eller någonting? Jag har skapat en fanclub. Du har det? På... i Myrk. På Myrk? Ja, okej. Okay. Och då... sk.heaton.vans. Oj! Ja, och där har vi 3-4 medlemmar som pratar. Och de tycker också om Heaton. Det låter som en väldigt omfattande community det där. Ja. Kan vi få se på din hemsida? Okej. Här är min hemsida om Heaton. Där man kan skicka mail. Och läsa om Heaton. Och kolla på bilder på honom. Den här har jag gjort själv. Ser du fin? Ja, det var jättefin faktiskt. Kan man bli medlem? Ja, i member section får man bli medlem, men det kostar pengar. Okej. Okay. Jag har tänkt att det ska vara som Skoinsider. Jag är liksom lite som BDS då. Kan man få bli medlem gratis tror du för att man gör intervju... Nej, det är inga undantag här. När vi letade vidare i cyberrymden kom vi i kontakt med ett annat liknande fan, fast helt annorlunda. Vi träffade Sylvester. Hur kom du i kontakt med Heaton? Jo, det var så att jag var inne på en public server en dag och så kom Heaton in. Så sköt jag honom, men han sköt mig ännu mer och han vann med jättebra statistik. Sen så kom jag på att han var jättebra och så blev jag hans största fan. Ja, och sen så gick jag till Mirk och pratade med honom, men han pratade inte med mig. Ja. Hur utvecklades er relation? Ja, jag skickade mail och sånt till honom, till Heaton, alltså Heaton i SK. Och han svarade inte tillbaka. Jag vet inte varför. Men så försökte jag så här, åka till Inferno online. Det är så här internetcafé. Men, så var jag där flera dagar i veckan. Men, svarade inte. Eller han tittade inte ens på mig. Så vet du det, så en dag när jag var där liksom så bad jag om hans autograf. Och då bara gick han vidare. Och sen den dagen så gillade inte jag Heaton längre. Och nu vill du alltså skada honom? Jag gillar inte Heaton längre. Jag har
skaffa sån här plast. Sån här plast ska gå till hitton sen. Jag tycker inte om hitton längre. Så, nej. Du vet vart han bor? Nej. Nej. Okej. Okay. Okej, okay, det där är hans barn. Ja. Jag trodde jag var i din barn. Tack då. Ja, tack. Det var alltid dokumentärväg från oss den här gången. Vi återkommer nästa gång med psykiskt störda inom isportvärlden. Hej då!